Efter granskningarna SSU i Skåne blir av med bidrag efter turbulensen inom SSU Skåne har Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, MUCF, beslutat att inte betala ut något statsbidrag för SSU Skånedistrikt nästa år, rapporterar Sveriges Radio. Det innebär att SSU får ungefär 60 000 kronor mindre i bidrag. Myndigheten har gjort bedömningen att SSU Skåne har allvarliga brister gällande demokratisk uppbyggnad. Enligt MUCF har SSUs riksförbund agerat tillfredsställande kring situationen i Skåne och deras bidrag påverkas därför inte. Läs mer efter KVP-avslöjandet. Så ska SSU lösa krisen. Maktstrid. Kvällsposten avslöjade under hösten en pågående maktstrid i SSU Skåne, som bland annat ledde till att distriktets ordförande fick lämna sin post. Det rapporterades även om homofoba och antisemitiska uttalanden av medlemmar i ungdomsförbundet.